Hur ser du på Chester? Ja. Jag tycker nog att musikaliskt sett och textsynpunkt så är den bra. Men som föreställning så har den ännu inte sett sitt bästa jag, det tror jag inte. Det kan du ju få framöver. Mm. Om det finns någon som känner sig hågad och sätta tänderna i det. Har du haft någon motgång överhuvudtaget? Ja, alltså i mitt yrke. Ja. Nej, inga riktiga sådana där smällar. Chess i New York var ju ingen, det var väl ingen vidare framgång. 7 veckor och sen nedlagt. Det var inte kul. Om publiken var positiv så var New York Times recension närmast förödande. Musiken är ett karaktärslöst smörgåsbord av lättsmält popmusik och textförfattarna gör den föga originella iakttagelsen att vi alla är bönder i det globala schackspelet, skriver New York Times. Men Benny Andersson är ändå nöjd. Jag känner mig, jag är lycklig över att vi har varit så uthålliga. Vi har hållit på med det här i drygt 6 år. Och har kommit fram till nu ett läge där vi, åtminstone jag och alla vi som jobbar med det här, är nöjda med resultatet och vi tycker att vi har en fin musikal. Have you an appointment with the consul? If you don't, we know what his response will be. He will not see you with respect. It buggers up his very Texan gentle, pushing pigs and understanding letters. Hope this won't affect him. Far too many jokers cross the border. Not a single document in order. Russia must be empty, though we're all more basic. Human rights, it makes you wonder what they built the Berlin Wall for. Who do these foreign champions think they are? And when you've filled in all the forms and be passed clear of all disease, debrief, debunk, drug, disarmed, disinfected, please. Don't forget the guys who cut your keys. Vad var det i, eller vad är det i Willem Mobergs verk där som har fångat och gripit tag i dig så? Ja, det är ju Kristinas öde helt enkelt. Fast de här romanerna handlar om så väldigt mycket. Om den enorma kraften och glädjen för många att kunna orka bryta upp och liksom ta sig över, göra hela den här resan och slå sig ner och börja bygga igen. Alla vedermödor och allt sånt. Alltså det var ju, det var inga silmjölkar som drog iväg då. Det går bara. Men så är det ändå hennes förhållande till det hela som gör att det griper tag i mig. Det var någon gång under den perioden som du kände att det här klarar inte, eller? Mm, det var det. Ganska lång tid. 2 år säkert. När jag kände att det kommer inte att gå. Kom det ingen musik då heller? Eller? Jo då, det gjorde det. Men jag tyckte inte det räckte. Man vill ju väldigt mycket. Speciellt i det här fallet med Mobergs verk. Mm. Minst en försök att komma, inte komma upp i hans nivå. Det är inte så jag menar. Men i alla fall att verkligen använda sig av hela sig själv. För att komma i närheten i alla fall av sitt eget maximum. Helst hela vägen upp. Det tror jag inte att jag lyckades med. Men ganska bra. We are very proud to have the signature of Mr. Anderson. Framgångsrik kompositör så gäller det att ha ett bra namn. Ja, absolut. Det gör det. Det är din. Det är det som gör att man har svårt för liksom också att kalla sig kompositör.
Det är verkligen lite pretentiöst, tycker jag, att säga att man är kompositör. Vad ska man säga? Låtskrivare? Ja, men kan jag, just nu så känner jag mig någonstans mitt emellan låtskrivare och kompositör. Ravel, Puccini. Räkna upp några du också. Alltså, Verdi. Ja, visst. Verdi, Rachmaninoff, Tchaikovsky. Det är underbara namn, är inte det? Och det är inga andra som heter det. Har du träffat någon som heter Erik Grieg eller? Nej, men jag skulle ju aldrig skriva, det står man ska fylla i sådana här landstigningskort i Amerika. Då skriver ju inte jag kompositör. Vad skriver du? Herr. Det är nog det där, alltså, att man känner sin begränsning från början liksom, i förhållande till vad en riktig kompositör är. Men nu så jämförs du liksom med både Wilhelm Pettersson Berger och Hugo Alfvén. Mm. Jag tror jag blir glad för det. Alltså jag förstår vad de menar då. De menar att jag har blivit ganska duktig. Och om det var så att man var tvungen att leva upp till vad ska vi säga, det som jag känner för dem som jag verkligen beundrar. Då skulle man inte heller få någonting gjort, för så bra går inte att göra. Det går inte att göra som Giuseppe Verdi eller Johann Sebastian Bach. Det går liksom inte. Jag kan inte det. Och då var man ju tvungen att lägga ner, om det var måttet på vad man skulle kunna prestera. Du har inte funderat på bitarna. Det duger ju inte att heta Benny Andersson. Jag med det. Du har inte funderat på bitarna. Nej. Nej, det har jag ju inte. Där går gränsen. Då är jag heller inte kompositör. Tror du kommer någon gång vilja kalla dig kompositör eller kunna kalla dig kompositör då? Kanske att jag vill det så småningom, eller att jag tycker att jag har blivit den så småningom. Det kan hända. Hur ska du bli den då? Man får jobba. Men man får lära sig saker. Mm. Vad är dina kriterier för det då? Man ska kunna det. Man ska veta att man kan ordentligt. Inte bara liksom chansa vilt. Det är det du gör hela tiden. Jaha. Men jag kan ju säga att man har ju inte lämnat någon möda spard eller vad heter det. Eller hur? Alltså det är hull och hår, 100%. Säga att det som vi gjorde under åren med ABBA har förstås blivit ett fundament för att sen kunna gå vidare och göra andra saker, försöka utveckla sig utan att vara nervös för att man inte ska ha mat för dagen. Det är klart att det på det sättet så var det viktigt, men i känsla så, rent musikaliskt, då är det omöjligt att säga vad som har varit viktigt. Låtskrivarsamarbetet med Björn. Hur är det idag? Alltså, det är precis lika bra som det alltid har varit. Fast vi har andra roller nu. Det är svårare att vara ensam.
just i de momenten på ett sätt, eftersom man inte kan vända sig om och fråga. Så det är lite... Det försvinner nog en del saker på vägen, kanske. Kompromissar ni mycket när ni jobbar ihop? Jag vet inte det. Jag tror att båda försökte få liksom med 100% av vi båda, så vad vi ville. Så det blev inga sådana kompromisser. Det var det att inte ge sig, tror jag, som så småningom gav resultat. Fast det var ändå han som gjorde texterna. Så var det. Du gjorde aldrig någon text sådär? Eller? Jo, det gjorde jag, men jag tänker inte säga vilka det var. Nej. De var inte heller bra. Nej. De var bättre än vad de var på Hepstars-tid, men inte bra. Det är klart, det hände många gånger att jag tyckte att här hade vi världens bästa grej och Björn sa, det där är ingenting. Eller tvärtom. Och då var det väl så att vissa saker utgick. Sen hade vi ju två damer som sjöng, och det var ju trevligt om de också tyckte om vad de skulle sjunga. Tror du att du och Björn kommer att arbeta så igen som ni har gjort en gång? Så, eller kommer det att vara så här uppdelat, tror du? Det beror på, tror jag, vad vi ska göra. Mm. Om vi ska göra en ny ABBA-skiva. Då tror jag vi ska göra som vi har gjort tidigare. Ska ni det? Nej, det ska vi inte göra. Jag sa det bara för att det är så kul det här med. Jag tänkte inte fråga liksom, det. Nej, jag vet det. Vi har ganska skoj åt det. Mm. Ett av skälen till att inte ABBA finns längre är ju att alla kände att energin tröt efter 10 år.